De slår till vid vägtullar och rastplatser. Nu varnar den katalanska polisen Mossos d'Esquadra för pirater längs vägarna. En övervakningsfilm visar hur gärningsmännen kör upp bakom en bil. En man kliver ur, smyger fram och sticker hål på däcket på framförvarande bil. När den inte ett ont anande föraren kört iväg slår vägpiraterna till. De följer efter och väntar tills den utsatta bilen fått punktering och stannar. Medan en av piraterna låtsas erbjuda hjälp och distrahera föraren passar kumpanerna på att länsa bilen. Tillvägagångssättet används också på rastplatser längs de stora vägarna i Spanien och Frankrike, rapporterar polisen.